Jag kan vara din manboy, jag älskar den här. Han kan bli gayboy. Han är så söt så att man blir alldeles... Jag får diabetes. Jag är så söt är han. Han kan dansa och han kan vattna sig och han kan göra precis vad som helst. Han är inte mer än 12, vilket gör att det blir olagligt på många sätt. Men väldigt, väldigt söt. Vi kan skicka honom också, fast jag tror vi ska skicka honom till, vad heter det här programmet? Nickelodeon. Där han kommer ifrån. Nej, det gör vi inte. Han kommer bara till mig också. Hans gammal låt kunde vara min barnbarn eller någonting. Ja. Älskar honom. Fantastiskt. Jag kan skicka honom. Bara för att kolla. Han kan gå jättebra här till Oslo. Det är jätteroligt i Oslo. Och han borde komma här också. Och testa musiken. Jag är så flink till att vara oss. Och ha grejt och skicklig dusta. Så att det är det jag är. Fattar du det? Ja, det är inget som skickar in honom.